Hello and welcome to the Swedish Linguist YouTube channel, and today I'm going to talk about the 4 different verbs we use in Swedish to say what in English would be to know. And if you like my work and want to support me, please consider subscribing to the channel, and that way you will also never miss out on any new videos. I'm trying to put out like one new video every week or every other week. And I will put subtitles in this video since I was speaking Swedish, and I hope this will help you even more in your Swedish studies, that you can also listen to Swedish while you're learning these concepts. So let's get into today's topic. Och du ser här 4 olika meningar som på engelska alla använder to know, men på svenska blir det 4 olika verb. Och det är faktiskt inte så svårt som det verkar, och jag ska gå igenom alla de här 4 verben ett i taget och förklara hur man använder dem. Så först och främst vet. Vet är det som är mest likt engelskans to know, och det betyder helt enkelt att du har information eller fakta i ditt huvud om något. Till exempel, jag vet att Sverige ligger i Europa. Det betyder att du har informationen i ditt huvud att Sverige ligger i Europa. Annat exempel, vet du var tågstationen ligger? Så du frågar helt enkelt om den andra personen har kunskap om var tågstationen ligger. Hur visste du mitt namn? Är det 3:e exempel. Det finns en annan version av det ordet, och det är vet om, med betoning på om. Och det betyder mer bokstavligen att man har information om något. Och man använder det ofta tillsammans med att. Så till exempel, vet du om att Kent spelar ikväll? Nästa ord är känner. Och det har 2 betydelser. Första är to feel, alltså jag känner mig glad. I'm feeling happy. Den andra betydelsen är att du är bekant eller vän med någon. Att du har träffat någon. Så till exempel, om jag säger jag känner Brad Pitt, då betyder det att jag har träffat honom, jag är bekant eller vän med honom. Du kan säga, hur länge har ni känt varandra? Det betyder, hur länge sen var det ni träffades och blev vänner eller bekanta. Så du kan tänka, I feel that person, I know that person personally, like I feel them, so it's personal. Men om det inte är personligt, om du bara vet vem personen är, då säger du känner till. Så om jag säger jag känner till Brad Pitt, då betyder det att jag har inte träffat honom, men jag vet vem han är. Jag vet att han existerar, och kanske annan information också, som till exempel att han är skådespelare. Så jag känner till Brad Pitt. Känner du till någon bra fotograf i stan? Är ett annat exempel. Det 4:e verbet är kan. Och det är ungefär som engelskans can. Så alltså att du har färdighet eller en möjlighet. Du vet hur man gör eller använder något. Till exempel, jag kan köra bil. Alltså, jag vet hur man kör bil. Och det blir ju på engelska I can drive. Kan du komma ikväll? Samma sak. Har du möjlighet att komma ikväll? Och här är det heller ingen skillnad mot engelska. Men när man pratar om till exempel språk, då säger du jag kan franska. Det betyder helt enkelt att jag har färdigheten att prata franska. Jag vet hur
man pratar franska. Och jag tycker att det är mer logiskt på svenska eftersom man pratar om en färdighet. Och det är samma sak med en sång till exempel. Du kan säga jag kan den låten. Det betyder jag kan texten, jag kan melodin, jag kan sjunga låten, så jag kan den låten. Eller du säger också om ord till exempel. Jag kan det ordet. Det betyder jag vet hur man använder det ordet. Så vet, du har information, fakta. Känner, du känner någon personligen. Känner till, du vet att något existerar. Kan, möjlighet, färdighet. Och det är en sista grej som jag vill ta upp. Och det är att på många språk säger man också, till exempel på spanska, conozco Paris. Det betyder att jag har varit i Paris. Men på svenska säger man då helt enkelt jag har varit i Paris. Så man säger inte jag vet Paris, jag känner Paris, jag har varit i Paris. Så det var allt för idag. Jag hoppas att ni har tyckt om videon. Och som sagt, om ni tycker om mina videos så får ni jättegärna prenumerera på kanalen för att se direkt när nya videor kommer ut. Ha det gött så länge. Ses vi.